Välkommen till Frihetsmorgon. Vi har kris i Moderaterna, vi har kris i SD, men vi har lösningarna på deras problem. Sen har vi också ett rättsövergrepp mot Flashback och vi har att Trump leder i opinionen. Det här blir en spännande dag. Ja, det blir oerhört spännande. Oerhört peppad. Yes, härligt, härligt. Vi kastar oss över maktkampen inom Moderaterna, som artikeln skrev. Men som jag ser det så är det en kris efter att Tobias Billström helt plötsligt bara avgick. Ja, Nej, men alltså jag brukar säga det, att regeringen och riksdagen är en sandlåda, så kriget i sandlådan fortsätter. Och Moderaterna är ju ett riktigt maktparti, Maktfullkommande personer som är beredda att sälja, sälja sig till högstbjudande för att få mer makt och inflytande. Och det som har pågått nu inom Moderaterna är det att Tobias Billström har avgått under föregående vecka. Eh, under väldigt mystiska former. Och då har det spekulerats en hel del i varför han faktiskt avgår. Och Nu har det kommit fram nya uppgifter som, som pekar på att det är Ulf som är anledningen. Ulf Kristersson ska ha varit rabiat, han ska ha krävt blind lydnad och andra saker. Och det här ska ha lett till att Billström ja, till slut kände att men det här är inte, nu är det inte kul längre med kriget i jag avgår. Och Det är väl det man kan säga, de, de bråkar sinsemellan. Och det är intressant, istället för att se till landets bästa, vad är det svenska folket behöver, så är man beredda att bråka inbördes om vem som ska göra ditt och datt, vem som ska stå med USAs utrikesminister och lämna över ett papper. Det är det som de bråkar över, inte vad som är bäst för Sverige. Men men, så är det väl. Sandlådekriget. i på mm. låg nivå. Det kommer säkert att komma fram mer där om varför Bildström verkligen avgick. Om inte annat så kommer han säkert att skriva det i några man memoarer i framtiden. Mm. Men han sätter dem ju verkligen på pottkanten. Mm. Jag, menar, jag tycker att det är pinsamt. Jag lyssnade på ett program med Jeff Ahl häromdagen. Det, det är pinsamt och det, det är ett bra exempel på hur, hur dåliga svensk, svensk regering är. Att man kan överge den absolut näst viktigaste positionen, mitt i, ett, i en kris, medan Sverige befinner sig i princip i inbördeskrig, då överger man den näst viktigaste positionen. Och säger så här, jag, jag tycker inte det är kul längre, nu, nu, nu går jag härifrån. Samtidigt som det är mycket kvar att göra med NATO. Och det är mycket kvar att göra med olika processer. Då bara lämnar man skutan. Det är oseriöst. Det är rakt igenom oseriöst. Mm, håller fullkomligt med. Och det blir inte bättre om vi går över till SD. Därför att de har ju inte fått något inflytande. Och det här påtalar en Ja, en borgerlig skribent. Ja, en borgerlig debattör. Det här är någonting som vi på Frihetsnytt har lyft fram flera gånger och vi har fått mycket kritik av det från våra kära lyssnare och läsare och tittare att varför hoppar ni på SD? SD, sluta hoppa på SD. SD är ett parti som inte har lyckats åstadkomma i princip någonting i svensk politik. Och vi har misstänkt det och vi har lagt fram olika belägg för det och bevis för det men vi har ändå hoppats på av, våra, av oss människor för att vi ska ha fel. Men nu går en debattör ut och bekräftar bilden. SD har total misslyckats i förhandlingarna med tidavtalet. Och alla deras viktiga profilfrågor är lagda till absolut sist i mandatperioden. Så allting de vill genomföra kommer man inte kunna genomföra för då kanske Liberalerna ja, kanske fäller regeringen. Eh, och nu går en borgerlig debattör ut och bekräftar det. SD har inget inflytande, men de vill upprätthålla bilden av att de har ett inflytande. Därför att deras förtroendekapital står på spel. De lovade svenska folket paradigmskifte, de lovade svenska folket rejäla förändringar om de skulle stödja regeringen, vilket de gör. Och att sen gå ut och säga såhär, vi har misslyckats. Det skulle drabba dem otroligt negativt. Så de måste upprätthålla en bild av att de faktiskt kan påverka svensk politik. Men bevisligen så är det precis det de inte gör. Och det finns mängder med exempel där de har misslyckats. Det bästa exemplet är ju massinvandringen. Den fortsätter i, i, i samma takt som innan. Jag menar nivåerna för 2022 var lika höga som flyktingkrisen 2015. Ta ett exempel med a-kassan. Där sa Sverige att vi kommer inte att sänka a-kassan. De sa till och med att vi är beredda att fälla regeringen om det kommer på tal. De växer där också. Ta exemplet med diesel, dieselpriset, re, re, reduktionsplikten. De växer sig där också. Ta exempel som Nato-frågan. De växer där också. I fråga efter fråga har de varit tvung, tvung, tvungna att vika sig. De kan inte påverka politiken, men de vägrar erkänna det för då skulle de påverkas extremt mycket negativt. Det är nästan så jag undrar om tidavtalet kommer att bli betraktat som en PR-kupp för att lura svenskarna ytterligare. Ja, SDs dödavtalet kan vi på om det till, för det är precis det det har blivit. De gör inte ett skit i det avtalet. Mm. Och med tre slukhål, som jag ser det i alla fall. Massmigrationen, den gröda bedrägeriet och Ukraina. Mm. Ja, nej, men SD har ju bort sig här. Eh, och ska jag vara helt ärlig, jag tror, jag tror faktiskt att det bästa är att SD, de måste gå ut och tala sanning. Det är för, att för, för Sist om syven så är det sanningen som kommer att segra. Och kan man stå för det här och säga så här, vi. Vi gick in i, i, i era avtalet med tron om att vi skulle kunna påverka, men vi har blivit lurade. Vi har blivit lurade av Moderaterna, vi har blivit lurade av Liberalerna, vi har blivit lurade av Kristdemokraterna. Vi har blivit lurade och säger det inför svenska folket och säger att vi, vi kommer inte göra om det här misstaget. Vi har gjort ett misstag nu, men vi kommer inte göra om det. Vi vill ha ert förtroende igen. Men att gå ut och halvljuga och säga att man kan påverka när man inte gör det. det, det är bara töntigt. Och det är dumt, det kommer att förlora på längden. Ja, absolut. Och, men vi har lösningar till dem. Och det kommer till lite till, till senare när vi kommer till AFDs åtgärdsprogram. Jajamensan. Mm. Jajamensan. Och apropå Liberalerna, de lyckas ju mer och mer stoppa, liksom komma, ja, de, kommer, de är det här, nu det där lilla partiet som, som är på vågskålen som ser till att få igenom sin vilja. De kan ju stoppa en hel del. Mm. Ja de liberala kulturmarxisterna har ju faktiskt sett till att förstöra en hel del i tid talet. Och det vi lyfter fram i den här artikeln är ju det att det liberala ungdomsförbundet vill stoppa återvandring. Alltså man lovade ju ett paradigmskifte, man lovade en viss återvandring och det enda man kunde åstadkomma var det att man ville höja den frivilliga återvandringen, det bidraget, från var det? Fem... Från 10 000 till 350 000. Det var det man lyckades åstadkomma. Men nu vill Liberalerna, eller i alla fall ungdomsförbund, gå in och stoppa det här. Mm. Eh, och Om det kommer att gå igenom det vet man inte, men vi vet det att Liberalerna är en ful fisk i det här spelet. Och det är mycket möjligt att de kommer, när mandatperioden går mot slut, att stoppa alla viktiga beslut. Så de fick igenom det de ville i början och sen när SDs saker kommer i slutet och stoppar de det. Eh, det här är ytterligare ett exempel på varför SD skulle förhandla, förhandla till sig en bättre position. Man skulle krävt ministerposter, krävt en plats i regeringen och inte suttit vid sidan om och klappat folk på ryggen. För det, det är det de gör nu. Mm. Kan man inte bara sänka bidragen istället? Ja, eller bara bestämma att nu får ni dra härifrån. Mm. Så här, tack det var kul att ha er här i två års tid, men nu får ni dra. Ja, för nu är det okej i era länder och ni behövs där. Ja, det har varit okej från början för de flesta. De flesta är ju inte flyktingar på riktigt. De flesta är ju här för att de vill ha pengar. De, vi har pengar som de vill ha och det är det de är här för, mer eller mindre. Ja, vi ska gå över till att Stormer medger, han räknar med att bli avskydd. Mm. Mycket intressant. Man ska inte glömma det, att det var vi på Frihetsnytt som avslöjade att stormer har ett, en bakgrund som revolutionär kommunist. Och han är en misstänkt spion åt det kommunistiska Tjeckoslovakien. Men, men, i alla fall, vi alla minns protesterna i Storbritannien när folket gick ut och protesterade mot, mot massinvandringen, mot de konsekvenserna som massinvandringen fört med sig. Och Stormen blev extremt avskydd. Han gick in och slog stenhårt mot protesterna utan någon som helst barmhärtighet. Och han har sagt det nu i, ett, i en intervju att han räknar med att bli impopulär. Han bryr sig inte om det. Han bryr sig inte om vad hans egna folk tycker och tänker om honom. Och jag menar, det säger ju allt om honom. Men, men så är det. Jag är förvånad över att han ens kan vara kvar. Ja, på sätt och vis så får det brittiska folket skylla sig själva. De hade en, en, en möjlighet i det brittiska nyvalet att välja en bra ledare och en, en bra regering och de valde ett stolpskott som premiärminister. Och det här stolpskottet håller nu på att terrorisera dem mer eller mindre. Så att det, här, det här kanske bli en välbehövlig läxa att till nästa val välja en bra ledare. Kanske Nigel Farage. Mm. Och sen har vi det brittiska valsystemet som också är väldigt märkligt. Ja absolut, det är märkligt. Men å andra sidan, eh, det kan inte undgå någon britt längre att det här systemet eller att de här politikerna är, är riktiga kräk. Och då får de bestämma sig för att nu är det nog. Men så länge tillräckligt många väljer att blunda så har de de här problemen och står inför. Men det är kanske är det här det brittiska folket behöver, de behöver ett braskt uppvaknande. Mm. Äh, Verkligen. Ja, det finns ett land nu som slår larm, eh, eller en ögrupp snarare, att det är migrantkris av så kallat ensamkommande barn som inte alls är ensamkommande. Det här har vi ju varit med om förut, att det är bedrägeri. Det handlar ju faktiskt om barn! Som någon socialdemokrat skrek i någon tv-sändning. Det handlar inte om barn och det här lyckades vi på Frihetsnytt avslöja under gårdagen. Sveriges Radio rapporterade om att Kanarieöarna tar emot väldigt mycket migranter från, eh, jag tror att det var syd, Sydafrika. Eh, närmare sagt Mali. I alla fall. Och de säger att det här är ensamkommande barn. Vi eh, lyckas luska fram massa filmer då från när de här människorna kommer till Kanarieöarna. Och vi kan se att det handlar inte om barn. Det handlar om fullvuxna män i strid för ålder. Men Det här, är, det här skulle lika gärna kunna kallas som en invasion om man ska vara helt krass. Men det kommer... De yngsta kanske jag ser på bilderna här, kanske 17, 16. Yngst 16. Så det här är män som kommer och Sveriges Radio väljer att benämna dem som barn. Men det är inga barn. Och det här visar verkligen på Sveriges Radios agenda. De vill försvara folkutbytet som pågår i alla vita länder i hela Europa. Och det är det de håller på med. De försöker försvara det, men vi lyckas avslöja det. Och det är jag väldigt stolt över. Jajamensan. Ja, Fram för Frihetsnytt. Ja, verkligen. <laughs> och våra avslöjanden. Eh, vi har en till eh, ledare som öppnar för fredsförhandlingar och det är inte vilken ledare som helst. Det är för ett av, så, av Europas största länder. Ja, det, är kanske, här, det här kanske är Europas störst, eller mäktigaste politiker och det är då Eh, vad heter? han? heter Olaf Scholz och han är förbundskansler för Tyskland. Ja. Eh, det var ett NATO-toppmöte häromdagen eh, där alla NATO-länder medverkade i eh, Ramstein i Tyskland där USA har sin största militärbas. Och det man märkte på det här mötet är det att det börjar svikta i förhållande till Ukraina. Eh, man börjar inte... Man, man är inte lika vurmande för att slänga över dem i massa pengar och vapen utan det börjar svikta över till att man säger att de kan nog inte vinna det här kriget och vi vet inte hur vi ska ställa oss med våra stöd framöver. Och då öppnar Olaf Scholz upp för, för fredssamtal och han säger att vi behöver fredssamtal där Zelenskyj deltar, där Putin deltar, så vi kan påbörja den här dialogen. Och det här är verkligen en, en, en tvärvändning sen tidigare. För tidigare har man sagt att absolut inget fredssamtal, det ska bara vara krig, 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 krig. krig till, liksom, till, till Ukraina vinner. Och nu börjar man vända där. Och jag tror det har att göra med med AFDs framgångar i Tyskland. AFD har sagt att vi behöver toppa kriget i Ukraina. De har fått enormt folkligt stöd och nu känner Olaf Scholz av Bort det blåser någonstans. Och det blåser i en annan riktning och då vänder han kappan. Jag hoppas inte att tyska folket går på det här skitsnacket. Det är för att han är en globalist och han gör det som globalisten ska åt honom att göra. Och just nu har han fått nya order. Hur du, börja prata om fred nu för vi, vi håller på att förlora kriget där nere. Så prata om fred så att, vi kan, så, så att du får fortsatt stöd och så att vi kan spara våra pengar. Det är det det handlar om. Han, han är en ynkrygg som vänder kappan efter vinden. Och det, det är bara ett spel för gallerierna. Mm. Och här finns det en jätteintressant film med Arne Weintz som vi la ut igår. Jajamensan, det finns det. Den tycker jag alla ska kolla på. Den är ja. mycket bra. Ja, för efter toppmötet så kan NATO överge Ukraina. Och det är på det här, på det här temat. Och mm. han avslöjar också varför han tror att Schultz säger det här just nu. Mm. Med en liten annan twist än vad du precis sa. Mm. Nej, men Arne är väldigt insatt och väldigt duktig. Och han var en av de som bevakade det här mötet, mm. så han har nog mer insyn än vad jag själv har. Mm. Eh, verkligen jättetack Arne eh, för dina insatser. Eh, Trump leder i opinionen. Ja, eh, länge har ju faktiskt Kamala Harris ledit i opinionen i de undersökningar som har kommit ut. Sen kan man inte alltid lita på undersökningarna. Vi vet ju att de flesta presenteras av vänster, vänsterelement. Men det här är en, faktiskt en viss skillnad. Nu leder han 49 mot 48 procent. Och eh, det är en viss skillnad. Och jag tror att, eller, ja, de, artikeln lyfter fram det, att det här kan ha att göra med att Kamala Harris har länge undvikit eh, jobbiga intervjuer och hon har behandlats lite som ett gullebarn av media. Men nu börjar det svikta, nu vill folk veta vad hon står för. Och det lyfts fram på ett väldigt, väldigt bra sätt i den här artikeln, hur det amerikanska folket ser på Harris och hur de ser på Trump och hur mycket det skiljer sig i den här synen. Jag tycker verkligen att folk ska läsa den här artikeln, för den var väldigt, väldigt bra, rakt igenom. Mm, och jag gillade också i artikeln står det att 47% anser att Harris är för liberal och 32% tycker att Trump är för konservativ. Det var lite mm. intressant också. Ja, det är väldigt <laughs> intressant. Men framförallt det att folket vet ju inte vad hon faktiskt tycker. Utan för att få reda på vad hon tycker måste man gå tillbaka till intervjuer som var för några år sedan. Men det är en ny valrörelse nu. Nu är det nyare det jag ska handla om. Och just ikväll så kommer de visst att debattera på ABC News. Med Trump. Ja, Trump Mycket är spännande. Den får, vi, den får vi följa och rapportera om. Mm. Så att er lyssnare, glöm inte bort att kika in på i ikväll eller i eh, morgonbitti så har vi nog släppt en analys av det där. Mm. Eh, och eh, Sverigedemokraterna, de vet inte riktigt hur de ska förhålla sig till Trump. Men de sverigedemokratiska väljarna, de gillar minsann Trump till 44% mm. medan 34% gillar Harris. Så att övervägande delen av ja, SD-väljarna helt enkelt, de är också för Trump. Mm. Ja precis, det är lite kul att se. Mm. Men det är intressant också att de sverigedemokratiska ledarna de, de vågar inte ta ställning. De är så rädda för, för piskan från media att de vågar inte ta ställning för någon som är kontroversiell. När egentligen deras politik är ganska lik eh, Trumps politik. De tycker ungefär samma sak. De, de älskar Israel lika mycket, till exempel. Eh, men de vågar inte för de är så rädda för vad Aftonbladet ska tycka. Mm. Herregud. Ja, stackare. <laughs> ja, verkligen. <laughs> eh, vi ska gå över till att svenskarna är bland de mest integritets... Eh, nej, minst integritetsskyddade. Minst i hela Europa. Och det här är ju någonting som jag jobbat med i över 20 års tid när jag jobbade för UC. Eh, alltså det här är ett paradis för just kriminella. Därför att vi har ju hur mycket information som helst om en privatperson. Mm. Men det finns lösningar på det här. Det finns lösningar. Och den här artikeln, alltså jag tycker det här är intressant. Jag tycker det är intressant med teknik. Jag tycker det är intressant med datorer och, och informationsflöden. Och det här, är väldigt väldigt bra, för att Sverige är väldigt, väldigt öppet. Jag menar, du kan gå in och söka på mitt namn och så får du upp var jag bor, vad jag, vad jag har för förhållanden, om jag, om jag har barn, vad mina föräldrar heter, vad jag har jag för telefonnummer. Alltså allt i princip. Och Det här är ett problem. Det är så öppet. Alltså, jag tycker att integritet är på något sätt en frihetsfråga. Frihet att kunna behålla sig stängd. Jag vill inte att allt jag gör ska vara öppet. Eh, och så är det i Sverige. Men den här artikeln tar fram konkreta saker som man kan göra för att be av med sin information från de här ställena. Till exempel hitta.se eller Mrkoll eller Eniro, mera info, Ratsit. Man kan plocka bort sin information därifrån och den här, den här artikeln länkar till exakt hur man gör. Sen tycker jag att man verkligen ska in och läsa, det för det är ett problem att allting är så öppet. Och det, det har Sverige blivit för förut också. Mm. Och det har det svenska folket fått betala ett väldigt högt pris för. Eh, mm. Och en extra eloge till privata affärer som i, i sin tur är källan för de här åtgärdspaketen som man kan göra själv. Mm. Jag vill lyfta fram ett exempel på när det här blir så fel. Mm. Eh, det går faktiskt att, att ta fram hur mycket pengar folk tjänar. Vi, vi, Expressen brukar lägga ut sådana här artiklar ibland. Så mycket, så, den är den rikaste i din kommun. Jag menar, det är bara att en gäng kriminell går in där. Ah, Okej, okay, det är Olaf Persson i, i Vallentuna. Han går jag hem och rånar imorgon. Men här, man måste kunna ha rätt till att hålla saker hemligt. Mm. Det tycker jag i alla fall. Så att jag tycker man kunde läsa den här artikeln. Absolut. Jättebra artikel. Mm. Eh, vi ska gå över till en riktigt rolig nyhet och det är att ungerska migrantbussar nu är redo att skickas mot Bryssel. Och det här har vi också gjort en film mm. av. Vi har tagit upp det här tidigare. Men nu står de där, bussarna. Ja, jag tycker det här är så bra. Det är så bra. Och värt att notera här, det är ju faktiskt EU. Alltså Ungern har under så lång tid vägrat ta in de här invandrarna, de har sagt att nej, ni kommer inte in. De har satt upp stängsel vid sin gräns. De har verkligen på alla tänkbara sätt försökt hindra de här. Men EU går nu in och tvingar dem och de tvingar alla länder i Europa att ta emot invandrare. Annars får man enorma böter. Och då säger Ungern så här. Ja, Okej, okay, vi släpper in dem. Men de kommer inte vara kvar här. Så De kommer att sätta dem i bussar och åka från Ungern till Bryssel, alltså till EUs högkvarter. Det för, för Det är de som vill ha dem. Jag tycker det här är jättebra. Så här borde alla politiker göra. Visst, följ reglerna. Ta in invandrarna, sätt dem i bussar, skicka hem dem till de som vill ha invandrarna. Skicka hem dem till Ulf Fristersson. För det han, han vill ha invandrarna. Skicka hem dem till hans adress. Ta upp tältläger vid, vid hans dörr. Lyssna noga. Det här är ett jättebra exempel på vad man kan göra. Ja, det är verkligen. Det här, det här är konkreta lösningar mm. som går att genomföra. Viktor Orbán håller på att genomföra det just nu. Och det har genomförts tidigare också i andra exempel. Jag kommer inte ihåg vilka det var. Men det går att genomföra saker. Det går att förändra situationen. Och Ungern är ett bra exempel på det. De vägrar mot emot invandrare, nu tvingas de och då, då tar in de in dem och skickar ut dem igen. Mm. Yes. Helt Klockrent. Perfekt. Yes. Klockrent. Klockrent. Mycket. Eh, medan i, i Sverige, då ska kommuner nu mutas att acceptera vindkraft. Som ju fler och fler kommuner har insett, och även folket förstås, att det är bara ett bedrägeri också. Mm. Ja, alltså den gröna omställningen med, med vindkraft och, och grön stål bla, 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 mm. tycker många är ett rent ut sagt bedrägeri. Och inte bara att det att det är ett bedrägeri, utan det drabbar ju också de som bor inkring kring här vindkraftverk väldigt negativt. Mm. Och det, det blev jag uppmärksammad av er, läsare, eller er lyssnare, ni skrev det i kommentarsfältet i vid förra, förra videon. Att det är fruktansvärt att bo vid de här vindkraftverken. Det är oljud, det är vad heter det, lampor som lyser. En, en hel del problem. I alla fall, när kommunerna eller när staten tog bort sin finansiering utav dem då kommer många att läggas ner. Men för att komma åt det här, för att komma penning på det här, då kommer staten gå in och muta kommunerna. Alltså kommunerna kommer få betalt. För att gå runt det här beslutet kommer man nu ge kommunerna betalt för att ta in vindkraftverken i alla fall. Jag tycker bara att det är en härva. Mm. Saker som inte kan bära sig, som ett vanligt företag, behövs oftast inte i ett samhälle. Kan inte de här vindkraftverken vara lönsamma i sig självt, ja, då kanske de inte behövs överhuvudtaget. Exakt. Ja, så enkelt är mm. det. Och det värsta av allt är ju att det är ofta är utländska ägare till de här vindkraftverken som lämnar sen notan till de svenska skattebetalare. Det är ofta kinesiska ägare eller mm. ja, andra utländska ägare. Ja, och det, det här är säkert intressant. Jag menar, vår statskassa dräneras av kinesiska bolag som ska bygga vindkraftverk i Sverige som bara kommer att hålla i typ 20 år innan de behöver rustas ner. Mm. Och det kommer svenska skattebetalare betala för igen. Mm. Och vad, vad kommer vi få på köpet? Ja, vi, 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 vi kommer få en otillräcklig el. Blåser det finns det el, blåser det inte finns det inte el. Jag menar, snart kommer vintern. Hur kommer det påverka alla svenska mm. hushåll? Det här är en rakt igenom skitdålig affär för det svenska folket. Verkligen. Som våra politiker tvingar igenom. Med sina polare i Kina. Mm. <laughs> Helt otroligt. Frågan är hur mycket mutor som är involverat. Ja, också. säkert hur mycket som helst. <laughs> Helt galet. Uh, apropå Kina, de stoppar nu utländska adoptioner. Och sedan 1992 så är det faktiskt 160 000 kinesiska barn som har kommit då till olika andra länder. Mm. Varav 82 000 till USA och 4 000 till Sverige. Men man gör ju de här barnen en björntjänst för det blir ju väldigt svårt att känna identitet för de här barnen. Så jag tycker det här är en jättegod nyhet. Mm. Jag håller faktiskt med dig. Jag tycker det är bra. Mm. Rakt igenom bra. Menar, behöver man adoptera, då ska man ju självklart adoptera inom landet. Så det blir då åtminstone samma kultur. Mm. Men, men, men man kan jämföra det med, med, med hundar och katter. Mm. Det är som en hund skulle adoptera en katt. Den här katten kommer aldrig känna sig som hemma med de där hundarna. Och det är på samma sätt med människor. Mm. Om, om ett barn växer upp och ser att allas omgivning är totalt annorlunda än själv. Vilken sorts tillhörighet kommer man känna? Annat än kanske en känslomässiga. Mm. Man kommer inte känna att det här är ens föräldrar. Nej. Eller att det här är ens gemenskap. Och många av de här man de här de adoptivbarnen mår extremt psykiskt dåligt när de växer upp. De känner sig inte hemma och det är helt naturligt. Och det är bra att Kina säger ifrån och säger som det är. De här känner sig inte hemma här, vi ska ha dem hemma i vårt land. Punkt slut. Jättebra. Vi ska gå över till ett helt annat tema, nämligen rysskräck. Har du, känner du någon rysskräck? Mm. Nej, inte det minsta. <laughs> Men det gör Skott Ritter, eller snarare Eh, USA känner rysskräck, för de har sagt att eh, det är nya sanktioner nu från finansdepartementet som gör att alla som associeras med ryska medier eh, de kan få sina tillgångar konfiskerade. Och därför är nu Scott Ritter helt enkelt tvungen att sluta då göra sändningar i samarbete med till exempel Sputnik eh, och Russia Today var det väl? Mm, precis. Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska tycka om det här. Alltså, jag, jag är inte jätteinsatt i Scott Ritter eh, och vad han gör i hans arbete. Det jag däremot vet är att eh, censur är nästan aldrig bra. Och det som sker här är en form av censur. Man tvingar människor att inte prata med andra aktörer. Och det är det, det man gör här. Man tvingar Scott Ritter att sluta prata med, med Ryssland. Mm. Eller ryska aktörer. Mm. Och jag vad han pratar med dem om, jag struntar i det. Jag struntar i om det han säger är relevant eller inte. Men det man gör här är att man går in och begränsar yttrandefriheten. Man begränsar folks möjlighet att ta del av information som man tycker är intressant. Och jag tycker det är rakt igenom fel, oavsett vad Scott Ritter för fram eller inte. Man ska ju ha en dialog. Eh, absolut. Och det känns också som om det här är lite passé. Alltså, nu håller ju saker och ting på att rämna, eh, mm. så att de ligger hela tiden alldeles för många steg efter. Mm. Eh, det är samma sak med den här stackars eh, överstelöjtnanten eh, Johan eh, Huonenen, som eh, blev eh, då eh, riktigt eh, kränkt. Eh, i samband med att svenska myndigheter liksom skulle på något sätt anhålla honom som någon form av ryssallierad. Eh, ja, alltså här kanske vi har lite skilda åsikter. Eh, alltså, jag tycker... Här, om det är så att han är en spion och jobbar åt den ryska statsmakten i Sverige som en högt uppsatt militär, ja då är det ett problem och tycker att tycker han ska behandlas med de handskar han har och behandlats. Men om, den här, om, om det här gripandet baserar sig på att man har att man är rädd för Ryssland och det är en ryssofobi som är inblandad, ja, men då är det fel. Så jag vet inte, varken in eller ut här. Det kan ha varit extremt rätt att anhålla honom så här länge. Men det kan också ha varit extremt fel. Det beror på, på vad man grundar beslutet på. Är han en rysk spion, ja, men fan då ska han behandlas hårt. Och det tycker jag med alla spioner som, som, som är i Sverige som, som inte är svenska. Jag menar israeliska spioner, behandla dem hårt också. Behandla varenda spion hårt. Eh, men jag vet inte vad som egentligen ligger bakom det här beslutet och om det är så att det är är humbug rakt igenom, men då är det extremt fel och det är ett bra exempel på när statsmakten missbrukas mot enskilda medborgare. Jag vet inte. Vi ska gå över till slukhålet då, ett av de här enorma slukhålen, nämligen Ukraina. Och nu har regeringen givetvis då bestämt att de ska skänka ytterligare ett mångmiljardpaket till Ukraina. Det är, mm. Vi pratar inte en miljard. Vi pratar 4,6 miljarder. I de här sammanhangen så finns det hur mycket pengar som helst. Mm. Det är helt ofattbart. Medan våra äldre är fattigpensionärer i hög utsträckning och inte får den vård som de förtjänar. Mm. Ja, du sa väldigt bra. Eh, man kan tycka om man vill om kriget i Ukraina och vem som har rätt eller vem som har fel, vem som har initiativet eller inte. Men det går inte att förneka det faktum att Sverige är inte är ett land i överflöd längre. Vi är ett land som lider på många sätt och vis. Svenska äldre är ett bra exempel. Att massinvandringen fortsätter, att vi inte har råd att finansiera viktiga saker i Sverige. Men samtidigt så skänker vi hur mycket pengar som helst till krig som många anser är redan förlorat och det bara bidrar till en massslakt på, på människor. Mm. Eh, jag tycker det är fruktansvärt. Jag tycker att om man ska ge så mycket pengar så ska det finnas ett tydligt syfte och man ska vara beredd att ge lika mycket pengar till de svenska intressena. Och jag tycker det, det, alltså, man måste alltid se på det egna först innan man ser utanför sin, sin egna grupp. Mm. Vi kan ta ett bra exempel. Det är som att eh, du har en familj och du har barn alltså, och dina barn är jättehungriga. Det är klart som fan att du ger dina egna barn mat innan du ger grannens barn mat. Och det är samma sak i Sverige. Vi, vi har massa barn här, massa äldre och hela svenska folket som lider. Men vi ger alla andra folk så jäkla mycket pengar och så jäkla mycket fördelar. Det är dags att se till vårt egna innan vi kollar utanför gruppen. Mm. Och jag tycker det här är ett bra exempel på det. Eh, och det känns också nästan som ett litet desperat försök att vräka ut pengar in i det sista innan då freden eh, kommer på plats. Därför att nu är ju ändå många i Ukraina för fred. Det är hela 57% mm. där som vill ha fredsförhandlingar med Ryssland. Och en majoritet av de eh, nya ukrainska soldaterna deserterar. Mm. Vi har då en artikel med rubrik 'Freden nära när Ukraina faller samman' och det är ju rätt så talande. Ja, det är det faktiskt. Intressant är att jag, jag känner en, en kille, en riktigt sån här kille som älskar adrenalin och han är faktiskt nere i Ukraina och krigar för Ukrainas skull mot Ryssland. Och han, han har beskrivit det här alltså på plats. Han har sett en enorm skillnad hur det var för två år sedan. Att då, de som kom in i armén då, de, de var övertygade, de ville kriga, de ville försvara sitt land. Och posterna hölls. Men han berättar nu att, att, att han märker det. Att här kommer en ny soldat, han får en post att bevaka. Men han lämnar den, helt obevakad. Och det här har lett till flera tillfällen att ryssarna har bara kunnat ta över den här posten för den har varit obevakad. Eh, så det här är inte humbug, utan han har själv sett det ske i realtid. Att nya soldater överger och deserterar sina poster och ryssarna har mer eller mindre bara kunnat promenera in och ta över ett område för att det finns inga soldater kvar för de har lämnat sin förbannade post. Så det här är faktiskt en, kan bli en vändning och det i kombination med Olaf Scholz uttalande kan vända på den här ja, utvecklingen med enormt stöd och kanske kan det bli fred inom kort i Ukraina. Vi ska faktiskt gå över nu till det rättsliga övergreppet mot Flashback. Ja. Mycket allvarligt. Eh, Jan Axelsson är ansvarig utgivare och grundare för eh, Flashback och han har blivit åtalad eh, för att han har vad är det, misslyckats med att ta bort HMF-inlägg på sin plattform. Helt galet. Ja, brott mot lagen. Elektroniska anslagstavlor. Och de har hela hundra anställda. Moderatorer. som då, eh, Det är 11 000 inlägg som mm. görs på Flashback varje dag. Det är helt enormt vilken stor sajt det här är. Mm. Och man förväntar sig att han ska gå in och radera inlägg som kanske, som kanske utgör paragrafen hets mot folkgrupp. Men det här är ett sätt att komma åt yttrandefriheten och straffa människor. Det är samma sätt som våra kommentarsfält på Youtube. Vi har ansvar för dem. Vi är och kan vi åtalade för om folk skriver saker som är HMF där. Och det skrivs en del som är HMF där, det vet jag, det har jag sett själv. Men om lagen vill, eller om makten vill sätta dit oss, så kan de göra det. Med den här lagen som är en på lag Den är på lag för att straffa människor som har yttrandefrihet. Och nu straffas han och det är fruktansvärt. Och därför måste vi stå emot den här HMF-lagen. Vi måste bilda opinion mot den. Mm. Men det är tur för oss. Mm. För det är Victor Eriksson som är chefredaktör och ansvarig utgivare. Så det är han som åker dit. Det är inte du eller jag. Nej, men vi vill ju vara solidariska med honom. Tack ja. Viktor att du tar på dig det här ansvaret. Men du kan, få, men du kan, vara, nästa, du kan vara vice ansvarig nästa ja. Precis. Nej, det är ju inte... Nej, det är en fruktansvärd lag och man, man kan på sin höjd skratta åt den för det är precis vad den förtjänar. Det är ingen seriös lagföring. Och jag tror att den kommer falla inom framtidens korta lopp. För den går inte att upprätthålla. Det är en, det är en sån här George Orwells-lag. Är galet utformad och den, är bara, den finns bara där för att sätta dit folk som vill ha yttrandefrihet. Och jag gillar verkligen initiativet till HMF-medaljen som en riktigt, riktigt klok person gjorde. när man då ger en medalj till de som då döms enligt den här lagen. Ja, det håller jag med om. Mycket, mycket bra. Så att gå in och titta på jag tror att den heter ja, hmfmedaljen.se kanske? Det kan nog stämma. Jag är ja. osäker. No, no, man, man får osäker. Söka, söka på det där. Mm. <laughs> och eh, Vi ska gå över till den ena vansinnigheten efter den andra. Och det här, I det här fallet så är det att facket vill att kriminella an, ska anställas. Ja, eller de vill och vill. Eh, det man har förslagit här är det att när, när man anställer någon så ska man kunna kolla deras eh, bakgrund i belastningsregistret för att undvika att anställa gängkriminella på viktiga positioner i samhället. Men det här tycker facket är en väldigt dålig idé och de vill inte att ett, miss, ett, ett misstag som man begick förut ska drabba en i, nu. Eh, och jag är lite delad här själv. Jag tycker inte att man ska anställa gängkriminella på viktiga positioner i samhället som chef för olika myndigheter eller i, i samhällsviktiga funktioner. Å andra sidan så tycker jag inte heller att saker som man har zonat för ska drabba en senare i livet. Men jag tycker att man får väl göra en bedömning här. Men oavsett vad, det, det, det här, alltså, allting vi ser i Sverige, de här galna förslagen, är egentligen bara att man angriper symptomen. Jag menar skicka ut de kriminella, utvisa dem. De är ändå inte svenskar. Utvisar dem direkt så är problemet löst. Då, be då behöver vi inte ha en lag som man ska kolla upp folk med. Utvisa varenda kriminell invandrare så är problemet löst. Då slipper vi sådana här konstiga förslag som folk bråkar om. Och inte bara den kriminella, utan precis som Gabriel Urwitz tog upp i en insändare till Göteborgsposten. Hela familjen. Hela klanen. Hela klanen. Varenda en. Ja. Då har vi löst mycket av problemet. Bra där, Gabriel Urwitz. Yes. Eh, för övrigt så, de kriminella verkar ju inte ha någon, någon brist på idéer. De har ju tillåtits ta över HVB-hem och de ersättningarna ligger på mellan 2 000 till 10 000 kronor per dygn. Mm. Så att här finns det en enorm uppfinningsrikedom som också politikerna kan stoppa bara de vill. Mm. Ja, ibland tycker jag att våra gängkriminella är, är, är mer kreativa på att hitta lösningar på sina problem än vad våra politiker är. Men de får ändå in pengar. Våra politiker spenderar bara våra pengar på skit mer eller mindre. Ja. Det är ja, återigen, vi har en ny skandal och det är ju då kritiserade Northvolts kris som kommer allt djupare. Vi har då analytikern, eller forskaren, Christer Sandström som spår en konkurs för Northvolt inom sex månader. Ja, frågan är vad notan blir för svenska skattebetalare där. Vad är det? Det är väl, ja, det är många, många miljarder. Det blir skyhög i alla fall, ja. det kan man konstatera. Eh, så att det är, eh, men nu har de i alla fall sagt upp 300 personer där på Northvolt. Eh, och gissa hur många anställda de har? Ja, det vet jag inte. Det borde jag veta, men jag har fått ingen koll. 3 500. Ja, är det är en stor arbetsgivare på skattebetalarnas bekostnad. Ja, så <laughs> precis. Så att Det är riktig skandal. Ja, nu tycker jag vi går över till lite lösningar istället. För AFD, alltså Alternativ för Deutschland, de har ju lanserat ett åtgärdsprogram för invandringen. Och jag ska läsa rubrikerna. Det är fem punkter. Först, införa en fullständig gränskontroll och konsekvent avvisa illegala invandrare. Två, konsekvent Utvisa avslagna asylsökande. 3. Bekämpa islamism och stoppa bland annat då finansieringen av islamism från utlandet. 4. Bekämpa kriminalitet. Kör införa nolltolerans. 5. Av, avlägsna incitament till illegal invandring, så kallade pullfaktorer och eh, Asyl ska inte bli ett medel för permanent invandring och inte heller ge något stöd för människosmuggling. Det är de som tjänar enorma pengar i allt det här. Visst är det bra? Det är fantastiskt. Det är fantastiskt. AFD är ett bra parti. Och de, de, de visar att saker och ting går att faktiskt förändra. Det här är konkreta förslag på hur man kan hoppa, angripa invandringen till Tyskland. Och värt att notera, eh, Tyskland har tagit emot två miljoner människor under föregående år till sitt land. Det är en enorm massinvandring som, som, som pågår. Och här presenterar man konkreta förslag för att komma till, till botten med det. Mm. Det går. Mm. Om den politiska viljan finns så går det. Här kan SD lära sig någonting. Precis. Lyssna noga STs politiker. Planka FDs, AFDs, parti... eller lösning. Det, det finns ju färdig. Den finns färdig. Och det går. Det går i Tyskland så går det i, i Sverige. Det finns ett annat bra exempel från utlandet. Nu kommer jag inte ihåg, det var Kazakstan kanske. Som hade problem med afghaner. Och de utvisade tre miljoner afghaner på typ, vad var det, fyra månaders tid. Mm. Det går, mm. om man vill. Mm. Det går. Ja, absolut. Det är bara viljan som behövs. Bara viljan. Och apropå tema, Tyskland inför nu gränskontroller. Artikelförfattaren var lite kritisk till det här och tyckte att det var bara var symbolpolitik. Men det är ju faktiskt den första punkten i det här åtgärdsprogrammet. Mm. Jättebra. Men, ja, men det, visst, det, det är bra om det skulle stämma. Men jag tror inte att det stämmer. Därför att det, det här är inte AFD som inför det här är Olaf Scholz som, som inför. Olaf Scholz är en landsförrädare i Tyskland och han är en globalist. Mm. Och precis som jag sa innan, han inför det här därför att han känner att Ja, ah, nu blåser det åt höger, nu måste jag vända kappan igen. Eh, de här gränskontrollerna inför han, inför han för att han märker att AFD får enormt mycket stöd. Och han känner att om jag ska kunna ha makten vid nästa mandatperiod, då måste jag signalera till folket att jag också är typ som AFD. Det är samma sak som, som jag har sett i Sverige. Eh, Moderaterna och Kristdemokraterna märkte av att de, SD är stora. SD pratar om, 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 om ett problem. Då gör vi också det. Men det vi ser i praktiken är att det är bara skitsnack. Mm. Sverige har fortsatt hög invandring. De har bara kopierat retoriken från SD. Olaf Scholz kommer att fortsätta med mycket invandring. Men nu försöker han låta som AFD. Så de här gränskontrollerna är nog bara humbug och bullshit och det kommer vi få se inom väldigt kort när de införs och sen efterspelet av det. Tack att du förklarade det där för mig, för jag tyckte det lät... Jag gick ju på, på det direkt. <laughs> Vi ska runda av med två filmer som vi vill tipsa om. Nämligen dels den oerhört populära serien Skamstocken. Och den här gången så är det då Antje Jacquelins tur. Hon har ju förstört enormt mycket. Mm. Som Tobbe sa, hon är en globalisthora. Och varför hon är det, det får man veta i filmen. Men enligt Tobbe så är hon en globalisthora. Mm. Och jag tycker ju sådana här ord är fruktansvärda, så jag vill inte ta dem i min mun. Men de är väldigt populära de här, de här filmerna. Så att vi ska se, eh, även den med Maud Olofsson ligger bland våra mest sedda med över 30 000 visningar. Det är bra att belysa de där landsförrädarna och sätta dem till ljuset så folk vet veta vilka de är. Och här kan du bidra. Vem tycker du ska sitta i skamstocken? Skriv jättegärna i chatten. Eh, sen har vi Arne Vein som gör reklam för vår mingling nu på söndag. Det gör han. Nu vet inte jag hur många biljetter vi har kvar. Det är sju biljetter kvar. Det, det är väldigt lite. Så att det, ni som vill gå på det här fantastiska mysiga och härliga minglet, gå in och boka biljett nu direkt. För jag vet inte om vi har biljetter kvar. För dagen är slut. Det får vi ju se. Det kanske inte är någon som anmäler sig. Det finns biljetter kvar sen också. Men det är först kvarn som gäller. Och vi har begränsat med platser. Så anmäl omgående. Yes. Eh, vad bra. Är det någonting mer du vill lägga till? Nej, nej faktiskt inte. Nej. Det känns uttömmande det här. Ja. Eh, då ska vi bara tacka dig och tacka du som har lyssnat. Vi blir alltid jätteglada med alla fina tillrop i chatten. Och följ oss här på frihetsnytt.se, på hemsidan i första hand. Rumble har ytterligare intressant information som vi inte kan visa på Youtube. Och kom på minglet om du har möjlighet. Tack. Hej.